Och då har vi Sao igen. Ja, det är så snyggt så det är inte klokt. Det är jättesnyggt gjort. Och vi har 1-0 till Landskrona. Det är hur snyggt som helst. Ja, det är riktigt elegant. Thierry Zahio. Ja, den är i mål! 1-0 Landskrona boys! 1-0 Landskrona boys! Thierry Zahio med en fantastiskt fin högerfot. Och Marco Johansson i Trelleborgs målet har inte kommit i ordning. Ett underbart frisparksmål av Zahio. Titta här. Thierry Zahio. Lysande frisparksmål.